Holland för hela slanten. Med en rad skador och sjukdomar bakom sig och kanske också med en minskad motivationsnivå efter den fantastiska OS-säsongen så hade Thomas Gustafsson ingen chans att göra sig gällande den här vintern, internationellt räknat. Här i VM i Oslo på 1500 meter fastställs definitivt att han inte får åka 10 000 och värre än så. Det fanns heller inget bakom Thomas i svensk skridsko detta år. Stryk för Thomas i samlöpet av japanen Kotake, en symptomatisk bild av säsongen. Men det ska bli bättre den här, tycks det. Säsongen blev Hollands och vinterns store man var Leo Fischer. Helt överlägsen både i EM i Göteborg och här i VM i Oslo. Här defilerar han på sista varvet i sista grenen 10 000 meter i sin sista mästerskapstävling. Det här sägs nämligen vara den magnifika slutpunkten på karriären. Landsmannen Kempkers var tvåa i både EM och VM och norske Gary Karlstad trea i båda dera. Kan Thomas Gustafsson och Sverige komma tillbaka? Eller ska den nya säsongen också bli holländsk? Nu så har ju Thomas sagt att han ska satsa vidare framåt OS 1992 och det känns ju väldigt, väldigt bra. Det här var också året då ingen